12 hästar över 2640 meter med 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet 1. Nabab Dipodio 4 Race Cowboyland kör om ledningen. Galopp för 7 Hahnemann. 4 Race Cowboyland 1. Nabab Dipodio tar hand om ledningen. Som tredje sitter vi 6 Montemajor. Ute i tredje spår hänger nummer 8 Rocky PH. Som tredje spår in i spår nummer 9 Ocean Kronos. Tredje utvändigt för 3 Bar Plombier. Jensen är på väg framåt med nummer 6 Montemajor. Har på snett på sin insida nummer 1 Nabab Dipodio. Vi passerar strax 500 meter och vi öppnar första 500 meterna på 10,2. Rask inledning till V4-avdelning 1 med 6 Montemajor då i täten. 1 Nabab Dipodio i rygg på ledan. Tredje invändigt 4 Race Cowboyland som först är i andra spår nummer 3 Bar Plombier. Tredje utvändigt för 11 Orange Avenue i tredje utvändigt nummer 10 Lookout som är fjärde på innerspåren nummer 8 Rocky PH. Femte invändigt för 9 Ocean Kronos. Som sjätte på innerspåren hittar vi 2 Alphonse Loss. Där bakom avslutar du under 5 MT Fame and Glory och 7 Hahnemann. Strax passering 1000 meter med 6 Montemajor i ledningen. Vi öppnar dessa på 1.13,3. Fortsatt mycket tufft tempo i detta lopp över 2640 meter. Vi har alltså 1400 meter kvar till mål. 6 Montemajor har på utsidan nummer 3 Bar Plombier. I rygg på ledaren nummer 1 Nabab Dipodio. Andra utvändigt nummer 11 Orange Avenue. Tredje invändigt för 4 Race Cowboyland. Fjärde invändigt 8 Rocky PH. Tredje utvändigt 10 Lockout. Andra utvändigt där har vi nummer 11 Orange Avenue. Fjärde utvändigt är nummer 12 George Sonna. Vi öppnar de första 1500 meterna på en 14,4. Femte häst på innerspåren i Ocean Kronos. Sjätte invändigt är 2 Alphonse Loss. Anders Svanstedt finns som fjärde som femte häst denna spår med nummer 7 Hahnemann. Där bakom är nummer 5 MT Fame and Glory. 850 meter kvar till mål. Fleming Jensen i ledningen med favoriten nummer 6 Montemajor. Har nummer 3 Bar Plombier på utsidan. I rygg på ledan finns nummer 1 Nabab Dipodio. Andra utvändigt är av Jeppe Juhl som sitter upp bakom nummer 11 Orange Avenue. På gång via tredje spår och nummer 12 George Sonna. 2000 meter öppnar vi på 1.15,2. 6 Montemajor, Bar Plombier, Nabab Dipodio. Det är trion som är 1, 2 och 3. Som andra häst i andra spår hittar vi 11 Orange Avenue. Ner där bakom 12 George Sonna. 350 meter kvar till mål. Galopperar nummer 3 Bar Plombier och stör några hästar där bakom bland annat med 11 Orange Avenue. 6 Montemajor lämnas då ensam med nummer 1 Nabab Dipodio i rygg. Ut i andra spåret nummer 4 Race Cowboyland. 6 Montemajor, 4 Race Cowboyland. Mitt i banan nummer 8 Rocky PH. En trio av danskar har tagit sig loss. 8 Rocky PH går fortast för knormönster och den trio i Danmark 8 Rocky PH. Diskvalificerade nummer 3 Bar Plombier, nummer 7 Hahnemann och nummer 9 Ocean Kronos.
Lopp 1, resultat 8, 4, 6. Vinnare 8, Rocky P.O. Knudmönster. Ja, Knudmönster får åkte stallet och hästen skekte knäken här. Men det blir ju favoritfall här i första loppet och men det blir ändå en dansk seger. Så vi säger stort grattis till Knudmönster och Rocky PH. Ja, det är dejligt. 8 Rocky PH är uppfödd av Kirsten Dreiby i Danmark. Det är Knudmönster som äger, tränar och körde hästen till hans 17:e seger i den 45.